Han har endast ett av sina gånger. Så, 20 poäng. Det går naturligtvis att... Så är det 0 poäng. Mm-hmm. Den ska stå 20 poäng. Mm. Så det är ju att observera den här startstrån längst västerut och sen ska den vältas upp och inte. Mm-hmm. Ja. Sen ska de alltså bygga en egen struktur av påse 10 som ska vara tydligt större än en blå byggnad. Mm. Så den ska alltså vara på något sätt större i alla längdriktningar. Så om ni tittar på den där exempelbilden så ser ni att det är liksom en, det är någon liten platta.